Här kommer lösningar till prov i geometri för matte 2b. Här kommer bli ett antal små videor. Vi börjar med den här första som är för uppgift 1a. Jag har redan förberett den. Då ska man rita in vinkeln ACE i en figur som finns här. Vi har fått en regelbunden femhörning, så kallad pentagon, uppritad för oss. Och så skulle vi rita in vinkeln ACE. Det är alltså det som man får när man går från A till C till E. Så bildas det en vinkel här och det är den som är ute efter. Det är första uppgiften. Toklätt. Vi ses i nästa video.